Hej. Min födelsedag då. Ja, nu är det någon som kommer. Vad fan är det som kommer? Du där jävel. Tjena, Morgan Pettersson här. Fyller år idag, 19 år. Fått lite kort här av Jenny. Sen har jag fått den här t-shirten som jag har på mig just nu och ska fira min födelsedag idag, tänker jag. Också klippt mig här som ni ser. Ja. Ska vi se vad jag har fått här. Ja. Ja. There T-game. Call of Duty. Tackar. Call of Duty. Sista presenten. Last present here. What's gonna be? Oh, a book. En bok. Morgan Pearson, Tears Old. Här kommer vi till mitt kök här. Och Jennys lägenhet. Det lår idag så fick jag till lite med tårta och smakar ut lite till det. Vi har laddat kylskåpet lite rejält här med lite gotta grejer. Ja, det är 19-årsdag idag. Jag tar bara på att mina föräldrar ska komma, sen ska vi game. Och nästa helg då fyller vi igen och så ska vi fira lite med fest och så igen. Det är första gången vi filmar i vår lägenhet också. Vi har bara filmat när jag känner och tjänar. Jag får se hur det ser ut hemma hos oss. Men den gick ju åt. Ja.